Välkommen tillbaka till Fotboll Extra. Det är dags för andra halvan av programmet. Innan vi avslutar förra så snackar vi lite om utvecklingen av svensk fotboll. Vi har Emil Solomonsson i studion, Halmstad BK-spelare. Vi snackar mycket om unga spelare när vi kommer till det. Och Halmstad har haft en fin skola, om man säger så, med massa stora talanger som har varit ute i Europa från just som har fostrat i HBK. Ja, det stämmer bra. Det har en stor tradition i HBK om att fostra egna spelare och även låta dem få chansen tidigt och liksom utvecklas och sen sälja dem vidare liksom. Så det är på så sätt är HBK en väldigt bra klubb. Tyvärr har vi tappat lite på sista tiden på det sättet, men alltså man säger spelare som Ljungberg och Petter Hansson, Mikael Svensson, Mikael Nilsson, det är bra lirare som har liksom Dusan Juric också som kommit från Halmstad och tagit steget ut till stora klubbar i Europa, så det är imponerande. För HBK det är ingen stor klubb på så sätt liksom, utan det är en klubb med små medel som lyckas sälja vidare spelare. Men med alla de här talangerna, ni har ju många landslagsspelare också, hur kommer det sig att det botten gungar, om man säger så? Problemet är väl att vi har nästan för många unga spelare nu. Vi har inga riktiga, alltså som man kan luta sig tillbaka, liksom såna äldre killar som är verkligen tongivande i laget, som går in och gör ledarrollerna i lag liksom. Tyvärr har vi har inte riktigt det i år, och det är viktigt att ha speciellt när det blåser liksom, för att spela fotboll när det går bra, det kan alla göra. Då behöver man inte reflektera och tänka liksom, för då bara flyter allt på. Men sen när det går tyngre, det är då det ställer krav på liksom spelaren och personen, och det är då man måste liksom ta tag i. Och det är svårt om man bara unga spelare som kan gå in i sin första, andra, kanske tredje säsong. Då är man inte riktigt liksom den fullfjärdade allsvenska fotbollsspelaren som krävs för att kunna vara en ledare. Vi kan ju lägga till där liksom, rent historiskt för de som inte vet, att år 2000, det var ju då Halmstad vann SM-guldet, och 2004, om jag inte minns helt fel, eller 2005 någonstans där, som de slogs om guldet mot Malmö FF. Mm. Men annars har ju 2000-talet efter SM-guldet inte varit så briljant, och ni har ju haft en bra årgång. Jag menar Marcus Olsson, du själv, Kalle i målet, jag tänker på Cisse. Det är ju ändå landslagsspelare som har varit i klubben i dessa år tillsammans med dig. Mm. Men ändå har det varit kämpigt. Kan du liksom sätta finger på vad som har gått? Nej, men det är som du säger, vi har bra spelare till en viss del liksom. Vi har kanske en del bra allsvenska spelare, men sen är gapet för stort mellan liksom bra spelare och spelare som inte riktigt är färdiga för allsvenskt spel än liksom. Vi har inte den bredden i truppen som man behöver för en 30 allsvenska matcher, tyvärr. Och Det speglar av sig liksom. Det är många hårda matcher, och det tar på krafterna, och ibland spelar man kanske tre matcher på åtta dagar, och det är då man måste kunna sätta in, kanske rotera lite i laget för att kunna liksom nå resultat i varenda match, och det kan vi inte riktigt göra för att nå resultat, om man säger så. Nej, det är viktigt. Men om man kollar statistiken på dig, så har du spelat väldigt många matcher sedan du kom till Halmstad. Och du har hållit dig relativt skadefri. Finns det något speciellt sätt du tränar på, eller är du bara allmänt stark, om man säger så? Nej, det stämmer faktiskt. Jag har bara missat två allsvenska matcher än så länge. Och det är lite tillfälligheter, men samtidigt att man har alltid haft en bra grund att stå på. Man har alltid varit kanske bra tränare liksom, och varit van vid att träna hårt på egen hand, som kroppen har inte varit så stor omställning när man kommit till allsvenskan och fått extra pass liksom, för kroppen har alltid varit van att köra extra, och sen så har man sköter kroppen, man sover mycket, man äter som man ska äta, och man liksom badar kalla bad när det krävs för att benen ska bli fräscha, och man stretchar och man gör såna små grejer, och alla de små grejerna är det som gör att man kan spela många matcher. Har ni något speciellt matschema som ni följer väldigt strikt, eller är det lite mer så? Vi har vår fystränare nu, Henrik Dagård, den gamla tiokamparen, som liksom lägger upp, ja, säger vad som är bra att äta, vad som är inte bra att äta liksom, för alla vet ju att kanske man ska äta en pizza och dricka cola 7 dagar i veckan, och
För är man professionell fotbollsspelare så är kroppen ens verktyg och då måste man liksom ta hand om den. Och men sen finns det ju sådana små bovar som man kan inte riktigt veta, att man kanske inte ska äta för mycket pasta och man måste ha mer liksom kött och sådana grejer. Sådana grejer som man inte riktigt vet liksom, som man kanske alltid har hört, ja men ät pasta, det är bra. Och sen tänker man, ja, okej, men då äter jag pasta. Så äter man kanske bara pasta och ketchup. Mm. Men det är ju inget, det är bara en massa kolhydrater istället. Det är sådana grejer man måste liksom, på så sätt är det bra att ha någon som säger till, ja men det här är bättre och testa det här istället. Och kan man inte äta jordgubbsyoghurt utan ta AFA liksom för att ta väck liksom kalorier och sådana grejer för att kunna hålla dig fräsch och kroppen fräsch. Det var ju lite det vi snackade om innan programmet, så var vi och käkade tillsammans med teamet här. Och den här diskussionen kom ju upp lite, att hur tänker spelarna, och vissa påstår att liksom spelarna tänker inte så mycket och vissa påstår att de tänker mycket. Men det är skönt att höra från en spelare själv liksom att ni har ändå koll på läget. Ja, men sen finns det ju alltid spelare som kan inte bry sig lika mycket. Sen finns det spelare som bryr sig för mycket. Man måste, någon dag i veckan måste man kunna unna sig och ta en pizza eller ja, äta lite godis. Men liksom, en dag i veckan av 7, då kan man belöna sig för en hård träningsvecka eller en bra match eller så. Liksom. Men sen måste man förstå att ju mer man tränar, ju hårdare matcher man har och fler matcher man har, då viktigare är det att tänka på maten. Liksom. Och för annars blir det... Ja, det blir att man, kroppen liksom orkar inte riktigt med, kroppen går tom på bränsle och liksom, för den behöver, det är som en bil, man måste tanka den med bra grejer, man kan inte tanka en dieselbil med bensin, för det funkar inte, det är samma sak, man måste tanka rätt grejer i kroppen. Då kommer jag på en fråga där, vad äter man i spelarbussen så att säga, när man åker till bortamatch? Vi brukar, när vi stannar liksom, antingen stannar vi på vägen och så äter vi innan vi åker liksom. Eller så äter vi på hotellet om det är långa resor. Och då brukar vi ha... Vi har faktiskt haft lax innan, men många i laget har haft problem med det och fått lite tjuriga magar. Så vi har fått ta väck det. Så det är mest pasta och köttfärssås tätt in på. Och sen dagen innan kan man ha en köttbit, för det, man måste ha något lite, kanske lite tyngre i magen. Liksom, så det är lite så. Och sen är det ju väldigt individuellt. Liksom. Det finns spelare som hävdar att de spelar jättebra på en kopp kaffe. Men... Även om jag tvekar på det, men det finns ju så. Man ska inte förstöra för mycket. Om man har den uppfattningen, så det förstör det mer om jag går in och säger ät detta istället. Då kan man reda till, då tänker han, ja men jag kan inte prestera med att äta detta. Då, istället för att tänka, ja gött att äta detta, nu är jag full på energi, nu kan jag gå ut och köra. Och det är där liksom, man får inte gå för hårt på vissa, för då blir det att de tänker för mycket på det. Men det kan vara svårt ibland också som, alltså själv, om du, alltså man vet inte riktigt själv ibland om man är så snabb som man är. Man tror man kanske är snabbare än vad man är för att man har ätit det, men så egentligen är du tyngre i steget. Det kanske, känner du exakt själv hur snabb du är och hur stark du är när du spelar, eller är det? Ja, alltså det, så är det definitivt. Och det är inte bara maten det. Om man har liksom tränat hårt kanske dagen innan, då känner man sig seg. Och eller att man har, ja, man kan inte sköta sömn, eller om man har sådana grejer liksom, då känner man, jag kan inte, alltså min kropp är inte riktigt pigg idag. Och det, tror man, det är den värsta känslan att gå ut på en utmaning kanske fullsatt, jag vill säga Olympia då, och känna att jag är inte riktigt fräsch idag. Det dit vill man inte komma, och det är viktigt att man lär känna sin kropp, så att man varje gång man går ut där på matchen känner, uff, idag ska jag bara springa så benen glöder. För det är den skönaste känslan man kan ha, och det är den känslan man ska ha till match också. Om jag får sticka in där lite, är det möjligt att man kan se någon sitta med en chipspåse till exempel? Ja, så kanske inte samma dag som match, men, nej, men en cola till lunchen kanske 4-5 dagar innan match, det händer ju definitivt. Och det är, som jag sa, det är, om man är bekväm i det hela, då fine. Liksom jag bryr mig om min egen prestation och vad som är bäst för mig. Jag vill inte liksom gå in och peta i mina lagkompisar och det här måste du göra, för att jag är inte deras lärare. Liksom de vet vad som är bäst för sig själva, förhoppningsvis, när vi är på den här nivån. I spelarbussen? På vägen hem från match i så fall. Då är det en hel del chipspåsar och cola och sånt. Och då har man ju ändå, om man sprungit i 90 minuter så kan det slinka ner en chipspåse. Ja, det får man, tycker jag. Ja, absolut. Ja. Det är bara lite nyfikenhet som man frågar. Mm. Och så Halmstads läge.
Så man kan inte komma ifrån det. Och liksom, hur är känslan i truppen just nu? Nej, det är klart. Alltså, det är ju det är tufft läge. Liksom, och 7 poäng efter 18 matcher. Och det är på tok för dåligt. Liksom, så det sätter sig på spelarna. Men någonstans är det ändå så att man kan inte riktigt liksom stanna upp och tänka för mycket. För då blir det att man... Då tömmer man kroppen på positiv energi och då blir man liksom negativ och då tänker man för mycket. Det är många elitidrottare som säger att det är inte bra att tänka för mycket. Hur dumt det än låter att man ska tänka, men det blir när det flyter på, det är då man är som bäst. Liksom. Mm. Och det är nästan så, man måste liksom försöka hitta den känslan. Och att liksom, om man gjort en bra träning samma dag, kan vara 3 dagar innan match, får känna att idag var jag het. Liksom behålla den känslan, att även hur den ser ut i tabellen, liksom, man känner att idag gjorde jag riktigt bra träning. Jag har det i mig. Det är sådana viktiga saker. Har Jens jobbat mycket med truppsämja och sånt sen han tog över efter Pep? Eller? Ja, alltså, vi har alltid haft en bra truppsämja. Har vi verkligen haft. Och Pep var fantastisk på att få upp gruppen. Enligt mitt tycke, det blir att man har man en god relation med tränaren, så blir man att man tycker det. Men jag tycker man är fantastisk på det. Men Jens har liksom försökt bygga vidare på att vi hade en bra truppkänsla. Och vi har gjort lite aktiviteter, eller så säga. Men vi åkte till en halländsk bondgård här i förra veckan och gjorde lite en femkamp, kan man säga, liksom, med olika liksom, allt från att byta traktordäck till att vara först över en lerhög, liksom, såna grejer. Så det är viktigt liksom, att kunna skratta och kunna tävla och se vilka som tar initiativ utanför plan och som verkligen vill vinna. För det är de som verkligen vill vinna, som verkligen vill vinna här, som kommer att vinna på plan. Liksom. Och det är de man måste få fram. Och så det ger mer än bara truppkänsla, utan det ger att man får en bild av laget. Liksom. Mm. Du har varit med ett tag nu, som jag sa här innan, att 2-3 säsonger tillbaka, eller kanske till och med mer. Men det har ju varit lite knackigt för Halmstad BK som klubb under dessa liksom, senaste 3 åren. Eller sådär. Men på något sätt så känns det som att det är lite knivigare i år. Mm. Så här långt. Vad tror du det kan bero på? Nej, det är som du säger. Det har egentligen gått sämre och sämre. Alltså hela tiden. Och det är tyvärr så att det har blivit någonstans att man har varit nöjd med att kanske bara vara i Allsvenskan, utan istället för att kanske riktigt tänka att vad ska vi göra för att liksom ta steget upp och bli ett mittenlag. För att vi, som du sa, så länge jag har varit i Halmstad har vi varit ett bottenlag. Jag hoppas inte det för att jag har varit där, men men ni förstår vad jag menar. Liksom det i längden, så man kan inte klara sig kvar hela tiden i 5-6 säsonger. Till slut så blir det att man kommer en säsong där allt det går motigare, och då får man problem. Man måste liksom våga satsa, och tappar man spelare måste man våga köpa in en ny för att visa liksom truppen och visa här, nu vi är inte nöjda med det vi var förra säsongen, nu vill vi ta ett steg till och bli etablerat mittenlag liksom, eller rent av ett topplag. Och det är där vi kan vara felat lite, det känns som det liksom. Är det där du har språket, eller jag menar, om du skulle trycka på någonting specifikt, alltså är det spelet som har varit dåligt, att ni har spelat för dålig spel under åren, eller har det varit faktorer utanför, alltså yttre faktorer som har påverkat er, eller har det varit att tränarbytena har gjort sitt, eller liksom, är det alltihopa på ett, alltså om du skulle bara ta något specifikt sådär, om du kan trycka på någonting. Nej, men det är klart det har varit lite turbulent och ovanligt turbulent för HBK, vill jag säga, de här 3 åren. Vi har bytt tränare varje år och vi har omsatt mycket spelare och kommit in så mycket nya spelare. Vi har mer tappat och det blir många bäckar små, eller på så här, så det blir små grejer, som jag sa, man måste våga satsa pengar för att få bli ett elitlag, för att man måste liksom, vi har en väldigt vacker arena, men tyvärr så håller den inte riktigt för allsvenskt spel. Man måste få in loger för att kunna erbjuda sponsorer, så man får in mer pengar på så sätt, eller få in mer sittplats och kunna erbjuda liksom, om man kollar på Kalmar som jag vill gärna jämföra, för det är ungefär likadant lag som HBK, men de har byggt nya arena och vad jag vill minnas så har de fullsatt 12 000 på matchen mot HF här, och de har satsat och vi i HBK har varit lite mer försiktiga, och då blir det så, man tyvärr, och arenan tror jag är en väldigt viktig fråga för Halmstad
och HBKs del i framtiden. Är det viktigt med att ta in fler spelare också? Hade du velat ha en rejäl satsning som man kanske plockar in många stora namn, eller blir det, kan det bli lite gungning i truppen då om man tar in för många stora lite så? Det är klart det kan det bli, det kan bli osämja, men där vi är nu så hade jag gärna sett att det kommit in en 3-4 etablerade fotbollsspelare som har en hög nivå i sin kropp liksom, och för det behövs liksom. Det går inte att hymla med folk som spelar anfallare som jag, som är mest ytterback, spelar anfallare nu senast, och Max Olsson som egentligen inte mittfältare, har spelat anfallare. Vi har inte riktigt någon anfallare. Vi har Joe Cisse som tyvärr har varit lite skadad då och då, som går in som anfallare, men sen har vi inget annat nästan. Några unga killar, men de är inte riktigt redo för det ansvaret som krävs för att liksom gå ut och göra 10 mål i Allsvenskan, som man ska nästan ställer på en anfallare i Allsvenskan liksom, och få in kanske en 2 anfallare och som vet vad som är att producera mål. Det har varit väldigt viktigt för oss, livsviktigt vill jag nästan säga. Om man säger vi satt faktiskt och räknade på det nu när vi mötte IFK Göteborg och jämförde målen, blåvitt och våra liksom. Vi hade lika många mål, om man tar väck Tobias Husseins mål hade vi gjort lika många mål, och det, man vet vad en målskytt kan göra som gör en 12, 13, 14, 15 baljor per säsong. Det är en del vinster där, och det är det vi saknar. Spanjorerna kom och sen så stack de. Fick ni inte riktigt ihop spelet med dem, eller var det funkade men det var inte samma spelidé, eller Det var nog en kulturkrock liksom, i svenska spelet och spanska spelet. Och så Pep som tränare är en fantastisk tränare, den bästa jag haft, en stor inspiratör, och han jag är fortfarande full av beundran. Man lärde sig väldigt mycket, för det är en bra tränare, så det är väldigt viktigt att folk ska förstå att det inte är hans fel att vi hade 7 poäng, att det inte är hans fel att det gått dåligt, för han fick den ekonomin han kunde jobba med, han fick den situationen att jobba med, och ingen kan trolla. Jag läste någonstans att Mourinho hade kanske inte heller gjort det bättre med mindre spelare. Så det är viktigt att ha bra spelare liksom för att kunna lyckas. Så det är viktigt att poängtera det, att han gjorde sitt bästa. Men sen samtidigt, som spelare som vi hade, det var... Jag tror inte det finns en allsvensk klubb som tackar nej om Real Madrid vill jag låna ut 3 spelare från sin ungdomssatsning. Och de lånar nästan aldrig ut spelare. Så jag kan inte klandra det heller. Men sen att de inte riktigt passar in hos oss, eller att det kändes inte som de lyckades alls, tyvärr. Men de hade kvalitet, det såg man på träningar, men de fick inte ut det på match. Och varför, det är en fråga som man har tänkt på många gånger. Och det vet jag inte faktiskt. Kan vara att det är lite mer fysiskt spel i Sverige än vad det är i Spanien. I Spanien spelar man ju mer finlir ju. I Sverige är det ju mer lite engelsk stil, så det är trycka till lite och hålla det. Och det funkar kanske inte med de där lilla små finterna alltid. Men det är klart de hade kvalitet, det såg man ju klart och tydligt. Mm. Och det är som du säger, ingen hade nog tackat nej till dem om de hade fått chansen. Nej, det har du helt rätt i. Och alltså jag tror svenska ligan underskattas lite kanske då, att de tror att de kan ta in spelare från Real Madrids andra lag och som går in ska gå in och dominera, men det är inte så lätt alltså. Det är ändå en bra liga då, förstår man lite, att för de här spelarna, en av dem hade suttit på bänken och tränade regelbundet med Real Madrids A-lag, och det vet vi vilka som är där, vilka spelare som är där. Och det är inte bara att gå in och liksom showa i Allsvenskan, det krävs mer. Om vi skulle återgå, jag bara fastnade för en sak där innan när vi pratade om klubbarna och så, att det har gått dåligt och så vidare med den här utvecklingen så att säga, att till exempel Kalmar har byggt sin arena men Halmstad har inte gjort det till exempel, att någonstans kanske man har lite fastnat så att säga på föreningsverksamhet och kanske inte liksom gått över till att bli en professionell fotbollsklubb. Och det snackar vi om under del 1, att det kanske är det som krävs för att vi ska komma någon vart, att vi måste liksom utöka våra resurser och förutsättningar, omständigheter och hela den här biten. Och är det inte, det kanske är den känslan som du som spelare har haft, att man kanske har fastnat lite eller det har gått lite trögt. Nej, men det är så, det är, som du säger, fotbollen 2011 det är ingen föreningsfotboll, utan det är företag, alltså det är stora företag vi snackar om som omsätter stora pengar. Och där någonstans är det, att det måste man förstå, och det kan, som du säger, det kan bli att man har stannat lite i föreningslivet liksom, att ja, man inte riktigt vågat kanske satsa och expandera, och även om visst det kostar pengar att satsa, men någonstans så tror jag om man vågar satsa får man tillbaka det.
tänker på det här, liksom, vi alla har spelat fotboll och du gör det idag, men att du vet också om att när man var liten eller yngre så var det den här liksom att du ska ha kul. Mm. Alltså det ska vara kul med fotboll. Och den mentaliteten fungerar kanske på en 10-åring eller 12-åring eller 15-åring. Men någonstans måste man ju börja inse allvaret att fotbollen är ju ganska stor i världen. Mm. Och vill man lyckas så går det inte att bara tycka att det ska vara kul, utan man måste ta vissa andra åtgärder. Mm. Nej, men så är det. Det är som du säger, unga år är det viktigaste att barnen har roligt. Liksom. Men sen blir det mer och mer allvar när man har det som yrke. Det är då man måste inse att det är mitt jobb att prestera på fotbollsplanen, och då måste man förstå och göra sig så bra som möjligt. Det är bra för både en själv och det är bra för klubben och det är bra för allt. Liksom. Och det är en väldigt viktig sak att inse. Och när man väl har insett det är då jag tror man tar de största kliven. Om man har potentialen, vill säga. För det går inte bara att inse det och så inte riktigt ha potentialen för att lyckas. Utan det finns många fotbollsspelare som har stor talang i sig och väldigt stora förutsättningar för att lyckas, men har problem att inse det. Och då går det inte. Tycker du det är bara spelarnas ansvar? Nej. För utvecklingen? Viss del spelarna, viss del liksom tränarens sätt att liksom få dig engagerad och få dig att förstå varför du gör en övning eller förstå dig varför du liksom ska stanna kvar och slå och nöta inlägg, eller om du vill bli bättre inläggsspelare. Liksom för att det är det här som du kan profilera dig. Så att jag har Sveriges allsvenskans bästa högerfot, jag slår bäst inlägg. Och har man det och man gör massa assist, då blir man alltså intressant för andra klubbar. Men sen är det upp till dig själv också, för man kan inte dalta för mycket. Liksom. Det är en professionell förening och en professionell liga. Och man måste inse att när man väl är här uppe, då är det poäng och resultat som är viktigast. Och det måste man inse själv. Liksom. Vi kollade en grej. Du började som anfallare. Sen har du skulat dig neråt i planen. Hur kommer det sig? Du gjorde ändå mål ju för Ängelholm. Så. Ja, men jag gjorde en del mål i FF då. Liksom, och jag trivdes som anfallare, men sen när jag kom dit så kändes det som... Vi hade bra anfallare i HBK också. Vi hade Anselmo och vi hade Emir Kujovic och sådana spelare som presterar. Och när jag väl kom dit så fick jag höra att ja, men du har kvalitet för att bli en ytterback. Så tänkte jag att inse fakta, Emil. Om du vill bli anfallare så har du 1 miljon brasilianer som närvar lite mycket bättre än dig. Så då kan det vara bättre att bli högerback och kunna vara en offensiv högerback som inte finns så mycket i Sverige eller liksom i Norden överhuvudtaget. Liksom, och kunna visa sig på så sätt. Och det ångrar inte för en sekund, och det känns som det är definitivt rätt val. Även om man alltid älskar att göra mål. Det ska man inte ljuga. Ja, du har gjort några fina. Även som ytterback. Faktiskt. Vi har lite tittarfrågor här. Kommer från, ska vi se om vi tar Stefan. Du kommer från Örkeljunga. Hur bra är du på volleyboll? Usch. Jag har inte längden för volleyboll, men det är klart jag spelade volleyboll när jag var liten. Om man är från Örkeljunga så tror jag alla spelar volleyboll. För det är kultur i Örkeljunga att spela volleyboll. Och det är kul. Spela med liksom på stranden, spela lite beachvolleyboll när man är grabbarna. Det är kul. Gör du det när du är hemma och hälsar på oss? Nej, det blir inte så mycket. Det blir mest att man ligger på soffan och äter lite mammas mat och blir utpassad. Så det ska vara. Pontus säger, vad tycker du om Ekets Guif? Ekets Guif är för mig, det är den klubben som har tagit mig dit jag är, och det är där jag fick min fotbollsfostran och utvecklade mig som person och som individ, och de betyder fantastiskt mycket för mig, och jag skulle ljuga om jag säger att de har inte gjort mig till den jag är, utan det är de som står bakom mig, och det är min moderklubb och det är där mitt hjärta är. Så det är, jag har bara gått att säga mycket. Alla undrar detta, Emil. Vad gör en spelare när han inte spelar fotboll eller tränar fotboll? Ja, det är ju blandat. Det finns ju dels att man gillar att spela som tv-spel och så, men sen även att jag gillar läsa, jag gillar träffa folk utanför fotbollen som kanske inte är inne i fotbollsvärlden, och som man kan diskutera vardagliga händelser och liksom sådana grejer. Och sen, jag gillar att hitta på saker, jag gillar att ha folk runt omkring mig, jag gillar inte bara att vara ensam, och det tycker jag är en skön avkoppling från fotbollen. Och om man kan koppla av från fotbollen tror jag man kan verkligen blixtra till när man väl är på plan, och det är viktigt att man inte riktigt liksom
att man inte lever 24 timmar fotboll, för då blir det, kan det bli för mycket, och då kan det bli att man tröttnar på det. Så det är jag glad att jag har kompisar som man kan liksom åka till, och liksom, vi pratar inte fotboll en hel dag, utan vi pratar det som man brukar prata när man brudar och bilar liksom, och så det är skönt att man har det så. På tal om det, Alexander frågar, vad har du för andra talanger som ingen annan känner till? Som ingen annan känner till? Jag är manisk när det gäller att kunna var saker och ting ligger. Jag, geografiskt sett har jag har fått det från min pappa som ritade kartor för orienterare faktiskt. Så han, jag har fått det och ärvt det. Så, sådana grejer, när man har hört ett ställe liksom, så kollar man upp det och sen så vet man var det ligger. Så på det så sätt så vet man mycket. Max undrar, hur duktig var du i skolan? Duktig och duktig. Nej, men jag var helt okej. Min mamma och pappa har alltid poängterat att skolan är viktig, och jag har alltid tyckt det är viktigt liksom, och för att det känns som man, jag har haft tur också, jag ska inte ljuga, att jag har lätt i skolan. Jag har inte behövt lägga ner massa extra tid för att läsa och så. Det har varit skönt på så sätt, för att man har inte orkat göra det om man är fotbollsspelare liksom. Men det, jag tycker det är väldigt viktigt i skolan. Det, visst alla säger det, men jag menar verkligen det. För att även om du är fotbollsspelare tills du är 35, då vill man ju ändå känna på företagslivet. Då kan man gå in i den branschen. Liksom, för det finns ju massvis att lära sig som människa där. Och det är sånt man liksom vill ha en grund för att kunna göra. Kristoffer undrar, vem är den bästa spelaren du har spelat mot eller med? Den bästa jag spelat mot, ja, det måste vara Henke Larsson då, när jag mötte han i HF mitt första år i Allsvenskan. Det var ju rätt stort, och då hade han ju, det var inte så länge sedan han hade spelat dels i Barca och dels i United, så det var rätt stor känsla att gå in på Olympia och veta att han skulle spela mot den liksom. Så det är den största spelaren jag har mött. Och med, har du någon sån? Med, det måste vara Christian Järdler. Ja, nej men det är faktiskt, jag spelade ju, när jag spelade med landslaget, och får spela med en spelare som Anders Svensson, som är en fantastiskt smart fotbollsspelare med ett väldigt fint passningsspel. Det var stort, och han lärde mig mycket av bara studera han liksom, hans första touch och hans noggrannhet i passningsspelet, som verkligen fick en att inse att varenda passning du slår, det är livsviktigt, även om det är på en meter eller 25, utan det är fokus som gäller liksom, varenda passning man slår. Daniel undrar vad du tycker om spelare som gnäller när de tjänar 1 miljon i veckan, med tanke på att många andra runt om i världen har ganska mycket problem med mat och dryck och så vidare. Ja, jag håller med. Det är klart, det liksom, det blir ofta så när man har väl tjänat 1 miljon, då vill man ha 2, och jag tror varje människa är så nästan. Och det tyvärr är det så att alltså man vill ha mycket, och mycket vill ha mer, eller så. Alltså, Man sitter här och tänker 1 miljon i veckan, det är gigantiskt summa pengar, men de säger att de vill kan vara 2 miljoner för att de är värda det. Och det är en diskussion fram och tillbaka, och jag vill inte säga att jag håller med att man ska vilja liksom ha de pengarna, men samtidigt vill jag inte sitta och såga det heller, för det, man har inte varit i den situationen själv, så man vet inte hur man har hanterat det. Men jag hoppas innerligt att jag inte blir så hagalen, utan att jag har fötterna kvar på jorden. Simon undrar här, hur har det gått så bra för dig när det har gått så dåligt för laget? Ja, det är en speciell nyckel. Nej, men det gäller mycket att liksom, som jag sa, att man fokuserar på varenda träning och varenda match för att göra sig själv så bra som möjligt, för att det, grund och botten är det som, även om fotboll är en lagsport, så är det ändå individuell sport liksom. Du är ensam i, ju längre högre upp du kommer, desto mer ensam är du liksom. Jag tror jag läste någon intervju, alltså högt, om man säger United, du är ändå ensam i United fast att du har ditt lag. Men så de kan köpa in en ny spelare, och då blir du bortglömd om du inte sköter dig själv liksom, om du inte utvecklas. Då är du bortglömd inom ett år. Och då, så det är upp till en själv att man måste inse att man måste utvecklas. Och det är det som jag brukar stanna kvar efter varje träning och liksom nöta på grejer som man känner utvecklas. För det är hemligheten, och det låter tråkigt att träna, men det finns inga genvägar. 2 snabba, Emil. Favoritlag, favoritspelare? Barca och Xavi. Då var det allt för den här gången. Det är slut för den här gången.
Vi är tillbaka nästa vecka. Vi tackar Emil för att han ville komma. Tack så mycket. Och vi hoppas att ni tycker programmet var underhållande. Tack och hej.